Rumänien i grupp 4 tog emot Belgien. Belgien som startade storstilat med 7 segrar, och vi pratade länge om att Belgien var slutspelsklart. Men nu kanske det inte är helt klart längre. Mållös första halvlek. Det var 38 000 åskådare i Bukarest. Och en mycket fin räddning av Prudhomme, den belgiske målvakten i Mechelen. Mål för rumänerna, men det döms bort. Rumänien som tillsammans med Belgien, Wales och Tjeckoslovakien slåss om 2 slutspelsplatser. Men där, straff för hemmalaget. Och Prudhomme är missnöjd. Han går åt rätt håll men når inte bollen, och Rumänien leder efter 67 minuter. Målskytt Radutio, 1-0. 5 minuter från slutet. Fortfarande rumänsk ledning 1-0. Som där blir 2-0. Ili Dumitrescu. 2 minuter från slutet. Belgisk straff. Och den sätter Schiffo. Slutresultat.